Sjötadal, Värmland och Örebro pistolskyttekrets som står som arrangörer för årets SM. Och jag lämnar här med ordet, lämnar över ordet till Nils-Anders Hekberg, generalsekreterare. Tack så mycket för det. Fantastisk dag vi har haft i Värmland. Fantastiska skjutresultat. Jättebra arrangemang. Jag tycker innan nu folk börjar gå bakom tälten och putsa på sina medaljer, så en applåd för Västgötadal, Örebro och Värmlands pistolskyttekretsar. Sunnes alla näringsställen sitter och väntar på att ni ska komma och äta nu. Och ni väntar, så vi väntar inget längre. Vi kör. Då börjar vi med precision A. Segrare, svensk mästare och guldmedaljör, Johan Ahlbäck, Torne Hällestad. Skytteförening. Trea och bronsmedaljör Christian Sjöberg, Torne Hällestad. Medaljörerna, de lever! Hipp, hipp! Ja, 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 ja! Låt det pressen göra sig till där. Då fortsätter vi med hederspriser i precision A. Fyra, Kjell Eriksson Gällivare. Femma, Patrik Skotke, Lövsta skytteförening. Ni får stå länge ni vill. Sexa, Morgan Johansson, Mälarhöjdens pistolskyttar. Sjua, Jan-Erik Nordin, Lidköpings pistolskytteförening. Åtta, Douglas Svanmark, Varbergs pistolklubb. Du får skjuta lite bättre, sa du. Nia, Torbjörn Jönsson, Skurups pistolskytteförening. Och tia, Hans Eriksson, Arvika PK. Har ni sett dem ordentligt nu? Ja. Tack. Silvermedaljör, Göran Lindblad, Luleå. Bronset går till Åke Nordin, Borås.
Fjärde plats. Sören Ren, Tidaholm. En gång till. Nej, inte så här. Vad vi hör här för medaljörerna? Är det någon jag behöver kittla, Peter? Vi hör här för medaljörerna. Då lever hip hip! Bra! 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 Fjärde plats är den rena, var inte här, va? Femte plats, Lennart Renström, Stockholmspolisen. Sexa, Claes Svensson, P4. Sjua, Gunnar Samuelsson, Borgårda. Åtta, Kurt Johansson, Atlas Copco. Nia, Kent Grönholm, Fjugesta. Ja, han får ju hämta det sen annars. Ja. Det är vilket som. Nej, avhämtade priset här finns och hämta ut senare i vinstuppdämningen där inne. Ja. Tian, Conny Svärd, Eskilstuna. Då går vi på veteran äldre. Där hade vi särskjutning också. Där var segrare och svensk mästare Arne Larsson, Skurup. Silvermedaljör. Ragnar Nilsen, Södra Dal. Brons, Sonny Svensson, Borås. Fjärde plats, Ove Andersson, Stockholmspolisen. Femma, Arnold Lindbäck, Luleå. Ingen Arnold där. Sexa, Lennart Eriksson, Södra Dal. Sjua, Peter Kigel. Åtta, Gunnar Nyman, Linköping. Nia, Lennart Rask, F21. Inte heller här.
10, Lennart Persson, över BPK. Inte heller. Då går vi på fältskjutning, B-vapen. Det hade ju också rejäl särskjutning om guld och silver och sen hade vi en rejäl särskjutning om brons. Men segrare och svensk mästare Lennart Gustafsson, Lidköping. Ja. Silvermedalj, Per Klingberg, Eksjö. Brons, Johan Nilsson, Hagfors och Dahl. Medaljörerna, de lever, hipp hipp! Bra, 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 bra! Johan, titta på en bil. Fjärde plats, David Lindström, Bollnäs. Femma, Mikael Nilsson, Ljungby. Sexa, Bo Ragnarsson, Motala. Sjua, Åke Nordin, Borås. Den har man tomhylsor i också. 8, Peter Renfeldt, Överby. 9, Jo Furborg, Borås. Joe, jag kan hämta åt Joe. 10, Fredrik Olsson, Hässleholm. 3-tävlingarna och lagtävling precision vapengrupp A vanns av Eskilstuna pistolskytteklubb genom Conny Svärd, Kjell Andersson och Ove Granberg. 969 poäng. Ja,
Tvåa och silvermedaljör Stockholmspolisens skytteförening. Genom Benny Östlund, Lennart Renström och Thomas Bävelid. 967 poäng. Trea och bronsmedaljörer, Torna Hällestads pistolskytteklubb genom Johan Ahlbäck, Christian Sjöberg och Per Modin. 964 poäng. Se också här som ett exempel på en komplett prispall så är dags på dagen. Va? Alla är här. Medaljörerna, de lever. Hipp hipp! Bra, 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 bra! Segrar, guldmedaljörer, fot på ras. Med Åke Nordin och Thomas Åhnhed. Med Torben Rönnqvist och Gunnar Samuelsson. Medaljörer, Södra Dal med Lennart Eriksson och Ragnar Nilsen. Det finns säkert en naturlig förklaring. Vilken sida av landskapsgränsen då bor. Som ni ser så är det någonting i den västsvenska yoghurten i alla fall. Medaljörerna, de lever! Hipp hipp! Bra! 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 Då går vi på lag, tävling, fält B. Där segrar Atlas Copco, Henrik Otterberg, Thomas Hemmelöinen och Robert Johansson. Men det var gjort med en skinnskola som skrev.
Silvermedaljörer, Linköping, Anders Billing, Lennart Gustafsson och Christian Johansson. Medaljörer, Salens PK, Anna Karlsson, Thomas Bäck och Björn Segendorf. Ses imorgon då!